Hej allesammans och välkommen till en sjukt exalterande adventskalenderöppning. Jag öppnar ju massor av adventskalendrar på kanalen och har gjort i några år. Förra året så var det första gången jag öppnade H&M Beautys egna kalender, eller H&Ms liksom skönhetsgrej. Och det var en av de bästa marknaderna, eller bästa kalendrarna på hela året. Det här är en jättebillig kalender, så här rakt upp och ner så tror jag att det är 300 kronor. Helt sjukt bra förra året, jag har inte sett några som är spoilers, så det ska bli jättekul att öppna den här och se om den liksom är lika bra som den var förra året. Alltså, det var en så jäkla otippad kalender, så jag är jätteglad att de har släppt någonting liknande i år. Jag har inga reklamlänkar till H&M överhuvudtaget, tror jag. Kika gärna ner i beskrivningen om jag har skrivit någon, men jag tror inte att jag har någon om jag inte lyckas få tag i någon. Så den här får ni springa och köpa vars fasen på vilket sätt ni vill. Men annars uppmuntrar jag er alltid, om ni vill köpa en adventskalender, att använda mina reklamlänkar. Jag köper alla de här kalenderna för egen maskin och med egna pengar och hämtar ut paketen och jag sliter, så ni får jättegärna använda mina reklamlänkar, det betyder jättemycket. Men nu ska jag inte tjata mer, prenumerera innan du går härifrån, för du vill inte missa det här kalenderåret. Och sen kör vi helt enkelt på. Det här är adventskalender ifrån H&M och den heter Beauty Countdown 24 Days of Christmas. Nej, det heter den fan inte. 24 Days of Makeup. Så är det, nu kör vi. Det här är en sån här då som, jag kan ställa den här men ni ser inte ett skit och den är svart. Och jag kommer inte få upp den, så jag tar en pincett här och börjar öppna luckorna. I första lilla, det känns som att det kommer vara samma koncept som förra året, yes! I första lilla luckan så är det ett lipgloss. Och det är ett lipgloss, jag undrar om det är någon färg här. Det står bara färg nummer ett, men det ser ut att vara ett genomskinligt med rosa och lite typ silvrigt glitter i. Jättefint! Jag har använt förra årets såna här små läppglans till döds, alltså de är perfekta att ha i handväskan och typ när man är ute, och du vet, jag har gärna lite mindre väskor. Absolutely fantastic. Här nere har vi lucka nummer två. H&M gör någonting i år som jag absolut älskar. Luckorna är lätta att komma in i, produkterna är i alla fall, för att vara en sån här poppa upp kalender, väldigt väldigt lätta att få upp. Några av kalendrarna som jag öppnat är hopplösa. Här är ett litet läppstift i alla fall, och det här är en röd färg som är mer, om ni jämför mot mitt typ röd-orange på, så är den mer kall, alltså mer rosa än orange liksom. Jättefin litet läppstift, de här är jättetrevliga också. Verkligen supertrevliga. Lucka nummer tre. Dos, nej, uno, dos, tres. Här i är det också, det känns som att de verkligen kör samma koncept som förra året och det gör mig mycket glad. Det här är ett glitter eller en ögonskugga, det står eyeshadow så det här är nog inte glitter. Det här är nog bara en skimrig ögonskugga. Absolut fantastiskt fin i brons, det ser ut att vara jätteskimrigt, jätteglittrigt. Hade passat perfekt till det här jag har på mig idag. I love it. Jag har inte riktigt kommit överens, jag tror att man kan liksom poppa upp dem ur de här. För de är, det finns som ett litet så, men jag har inte testat. Super nice, än så länge mycket bra mix och det känns som att de kör samma vibe som förra året. Och det gör mig jätteglad, för ni var så många som inte fick tag i någon förra året. Nämen, det här var inte mer någonting förra året. Det här är Sweet Orange Lip Balm. Och det här är alltså ett lip balm med lite orange, lite citrus. Ja, den är plomberad, det är jättebra. Men man kan känna någon duft ändå, nej det gjorde jag inte. Kul! Alltså sånt här blir perfekt att lägga i lilla handväskan. Det är skillnad på stora och små storlekar. Jag kan roasta det som fasen i en dyrare kalender, men den här kalendern som inte ens kostar, jag tror som sagt att det var 300 kronor. Det blir ju helt, alltså det gör ingenting att, alltså storlekarna är små. Då är det positivt snarare, så länge det är en bra mix liksom. Lucka nummer 5. Och vad jag minns från förra året så är det inte så mycket utfyllnad, så här tråkig utfyllnad. Ooh, what is this? Okej, det här ser ut att vara någonting fullsizigt. Det här är ett blush stick. Jag ska dra upp den lite utan att röra den. Kolla vilken fin färg. Åh, jag har faktiskt ingen blush på mig. Oj, nu är min hund igång. Han vaknade till liv. Det var väl någon som slog i trapphuset kan jag tänka mig. Han bara, han blev rädd själv, han låg och sov. Och sen så skällde han en gång och skrämde sig själv. Jättekul, det här ser ut som att det skulle kunna vara ett full-size blush stick. 5,5 gram, jättefin. Jättefin färg också, verkligen. Det hade passat till det här också. Lite varmare rosa så. Oh lord, they stepped up. Nu är han helt i chock här, lilla boven. Lucka nummer 6 är någonting som glitter här. Låt oss se, det är en eyeliner, en glitter eyeliner.
i den här storleken. Fy fan vad goals. Jag har några såna här kvar från förra året som jag har använt super super mycket. Absolut magiskt, silver. Hur är det mammas älskling? Du nyser, nu sitter han under min stol. Men det är bra, han stöttar mig i den här svåra tiden som heter adventskalendrar. Jättebra blandning hittills verkligen. Sju. Nu ska vi se, i lucka nummer 7 så är det ett lipgloss i en jättefin nude färg. Och den här ser asfin ut. Jag ska inte testa allting, jag vill så gärna men jag ska inte. Oj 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 vad fin. Oj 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 vad fint lipgloss. Lucka nummer 8 är någonting också lite större. Jag kan spugga glitter. Oh, eyeshadow, kolla den här blåa. Hörrni, kolla kolla. Oj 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 då. Jag måste röra den. Jag måste röra den. Oh shit. Holy pommes. Hörrni, holy pommes. Det blir ju alldeles till mig. Oj oj oj, vad var det? 8. Låt oss hitta lucka nummer 9, den är här. Lipstick. We got lipstick, we have glittery lipstick. No, vi har ett genomskinligt lipstick. Lipbalm till och med. Det är ett lipbalm med skimmer i. Som ser fucking fint ut. Men gud, jag trodde ändå, jag trodde att det här skulle bli en typisk, du vet, att de bara kopierar från förra året och byter ut förpackningen lite. Så att folk köper den igen typ, men det är verkligen inte exakt samma. Även om liksom viben är samma så är det absolut inte samma. I'm very impressed hittills. Lucka nummer 10. Glitter igen. Lip gloss, ännu finare. Peachit gloss med guld och vitt, eller silver kanske, skimmer i sig. Oh, I'm going to need all of them. I lucka nummer 11 så är det en ögonskugga. Åh jävlar, den ser verkligen lik ut den som jag har på själva locket här. Och det är en highlighter faktiskt. Oj. Men det ser verkligen ut som den jag har på locket. Över, ja, oh, shit vad fint. Oj oj oj. Hur ska jag kunna ge bort något av det här? Lucka nummer 12, den har jag här nere. Och i lucka nummer 12 så är det ett lipstick och det är i en ganska kall lila eller en ganska klar mauv. Kul med läppstift, det har varit läppstift, lipgloss, lipgloss, läppstift, lippbalm och lippbalm. I olika liksom varianter, jag är sjukt imponerad hittills. 13, där har vi glitter. Åh, de här är så fina. Jag har använt de här dödligt mycket förra året. Det här är alltså glitterskuggorna. Kolla bara, den här är iridescent. Och jag har några sådana här från förra året. Jag når dem inte riktigt, jag ville visa annars. Som jag nästan har hittat pan på, jag använder dem så mycket. De här är så fantastiskt fina, jag hoppas att det är samma i år. Men vi behöver ju göra ett testargrej på den hörni. Shit. Kul att H&M, åh jävlar. Åh jävlar. Kul att H&M av alla människor vinner det här spelet, kolla. Okej, vi rör lite till, den här kommer jag behöva ha kvar. Oj oj oj. Vilken jävla fin glitter eyeliner. Oj oj, jag kan säga det att det är inte många adventskalendrar där jag rör saker direkt för att, men jag vet bara att jag kommer vilja ha den här kvar, kolla bara. Fy fan vad fint, så de lägger in egen liten hög så att de inte råkar hamna i ge bort högen liksom. Shit. 15 har jag här nere, inte en enda utfyllnad hittills. H&M, you know what you're doing. Nu tror jag det kommer en matt skugga, eller ett rouge kanske. Blusher är det här. Okej, okay, det var nog inte med förra året tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt hela. Jättefint, ganska kallt. Ganska neutralt ändå förresten, inte riktigt kallt. Rouge. Ja, det där kommer vi behöva göra en jävla testvideo på, för det är så mycket jag vill ha kvar här i. Lucka nummer 16 är ett liquid lipstick eller lipgloss. Jo, liquid lipstick i en sån här mav som är väldigt inne. Och väldigt fint så här till hösten. Jättefint, jag älskar att det inte bara är guldglitter och röda liquid lipstick liksom. För det är ofta så i adventskalender att det liksom, ja men de försöker köra på julgrejer, men vi vill ju kunna använda de här grejerna längre än december liksom. Lucka nummer 17, det var en ganska stor lucka. Åh, oh, det är något med stick tror jag. Det är ett sånt stick vi fick, är det highlighter stick nu då? Det här är highlighter sticka precis. Oj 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 vad fin den ser ut.
Oj, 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 ser ut som en champagne med lite, lite rosa i sig. Oj, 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 jag kommer behöva spara alltihop. Tur att det här inte är så dyra grejer, så det känns ändå helt ok att spara allting. Shit eller shit. Lucka nummer 18. Ett lip balm i green någonting. Green apple. This I would like. Jag tror att jag skulle föredra green apple framför sweet orange. Det känns mer som min grej. Fy fan alltså. För satan, det här är bra. Sen är det lucka nummer 19. Och i lucka nummer 19 så är det deras liquid lipstick igen i en mörkare ton. Också jätte, jättefin färg verkligen. Bra val av färg. Det här tror jag är så färglat som många ändå vågar testa. Det är mycket läppprodukter men också mycket annat i år. Jag är jättechockad verkligen, jag är det. Lucka nummer 20. Mer glitter nu då på de sista, kom igen. Det här är ett lipstick i en väldigt rosa ton. Det här är ingenting för mig. Om jag vill ha en rosa ton så måste jag ha lite mer djup i den. Det här blir bara Barbie-rosa för mig. But it's fine. It's fine. 20 var det. Sen ska vi ha nummer 21. Glitter! Glitter, glitter, glitter! Det är ett silverglitter. Oj, oj, oj. Kolla. Men den här blåa är fortfarande i chock. Men shit vad fint. Oj, oj, oj. Alltså, är det något jag vill ge bort tidigt? Nej, typ inte. Det där rosa läppstiftet då. Och ett utav läppar alltså, men kanske. Oh. Lucka nummer 22. Där har vi också ett lipstick. Nu ska vi se. Och där är det också en sån här babyrosa variant. Which I'm not a great fan of alltså. Oj, jag råkade gå emot kanten. Nej, men jag är inte jättebig fan av den. Men bra ändå. Kul blandning. De mixar ju upp det ordentligt. Lucka nummer 23 är här över. Kom igen, glitter, glitter, glitter. Oh, där kom det röda hörni. Och det är dagen innan julafton som man kan förbereda sig. Det här är ett lipgloss i rött. Perfekt såklart. Jag har ingenting emot att det kommer i kalendern att det är rött och sådär. Utan det är bara det att jag tycker det bara är roligt att det kommer i andra färger. För vi behöver inte allihopa ha röda läppar bara för att det är jul. Och det kanske inte vi vill ha så mycket resten av året ändå. Och sen är det lucka nummer 24. Som är den sista. Oh ja! Glitter! Glitter. Och det är en sån här glitter som jag tycker jättemycket om. Undrar om jag kan sträcka mig här om ni pallar och titta. Men det här glittret ser precis ut som ett av mina favoritglitter ifrån Pixie. Ni vet ju att glitter i Icon är en av mina favoriter. Kolla vad lika alltså de här två är som är bredvid varandra nu. Shit. We have to try that out. Jag älskar ju de här. Och de här glitterna från H&M är fan inte långt efter hörni. Galet jävla bra. Shit vad fort det gick, jag kände att jag blev så jävla exalterad, jag ville bara gå vidare. När det är en sån här som man öppnar så brukar jag bara dubbelkolla så att jag inte har glömt någon lucka. För det är så himla lätt hänt när jag sitter här och pratar och tjatar och så. Men, ni kommer i bild få se en sammanfattning givetvis, vad som är i hela den här kalendern. För det är så svårt ibland att hålla koll på. Jättebra kalender, minst lika bra som förra året, om inte ännu bättre. Förra året handlade jättemycket om att jag blev så himla chockad över hur bra kalendern var. I år är jag ju inte chockad, för att den var ju så bra förra året. Så ja, inte alls dumt hörni, inte dumt alls. Vad tyckte ni om den här kalendern? Jag tyckte den var jättebra i alla fall, jättekul att få öppna. Lämna en kommentar här nere vad ni tycker givetvis, så ser vi till att den här videon går bra trots att det inte finns någon reklamlänk. Så kanske visningarna kan kompensera lite grann för det. Ha en jättefin dag och tack så mycket för att du tittar på min kanal. Så syns vi igen nästa gång. Hejdå!